Ja, hej hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på Figgy Pay på det Whippy Dip. Hej på dig Figgy Dig. Hej på dig Figgy Dig. Ska vi köra med terrakotta? Oh, nej. Nej, det är du inte. Nej. Det är jag tanste. Oh, ja. Vad ska vi köra för tank? Ska vi köra en grön tank eller en grå tank? Grön tycker jag. En grön tank. Vill du köra med terrakotta eller vill du köra med ull? Terrakotta. Terrakotta. Green vill jag ha. Jag vill ha lime. Då gör vi åt detta hållet. Jag börjar bygga. Det här är ju fel. Jag tycker vi ska ha en grå. Kolla bandet tänker du. Exakt. Så jag gör bandet här. Ja. Åt detta hållet. Det kanske till överdriva storlek här, men vi köper det. Det blir nog bra. Så. Ja, det blir kanske lite. Tänk du på att du ska bygga den. Ja, just det. Hur stort är bandet då? 2. Så här får det nästan bli, va? Inte det lite litet? Nej. Okej. Okay. Okay. Du har fucking problem. Yes. Ja, men, hur kommer det sig att du varenda gång vi kör detta så tänker du så här, ja, men det måste vara så stort. Och så slutar det med att du har gjort hälften. Det är varenda gång. Det slår aldrig fel. Det är samma sak varenda gång. Fan, det är så att man blir rädd alltså. Every time we touch, I get this feeling. Nej, no. Nu kommer den här låten sitta fast i mitt huvud hela jävla dagen. Och varje gång vi rör varann. Nej, vi ska inte röra vid varann, sluta nu. Håll truten på dig, jag ger vad jag vill. Det gör du, ja. Cyan, terrakotta. Cyan, terrakotta. Nu blir det en spotta. Ja, jag vet inte. Det är ojämnt. Vad sa du? Det är ojämnt. Det är ojämnt, Chris Whippet. Det är ojämnt. Jag funderar på om vi ska ha sten här uppe istället. Stone wall. Bam, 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 bam. Hör du inte den här musiken? Jo, bam, jag hör musiken. Så tänker jag. Och sen så... Stop it! Stop it, be happy! Stop be happy! Okej. Nu hör jag musik igen här. Jag hör dig! Ja. Det där var fula stycken. Ja, jag vet. Jag testar bara. Det måste finnas en annan man kan använda som är... Frame. Så. Vi har jättemycket tid på oss. Det här kommer bli bra. Ja. Det blir bra. Det blir bra i sig. Jag vill bara göra en... Vadå en sån här? Så jag satt ut en cyan istället. Det börjar bli lite vackert faktiskt. Cyan? Vad heter en sån då? Dispenser kan jag heta det? Ja, det gör det. Vadå? En kryfront. Världens minsta hål här, ser du. Jajabula. Vad heter ugnen? Ugn. Furnace. Furnace menar du? Ja. Ibland undrar man ju. 2, 2, 2. Vad fan? Hur ojämnt kan det bli egentligen? 2. Jag får inte sätta ihop ugnar. 2. 2. Ja, den var ojämn. Så. Mm. Item frame. Det är ju Sagan och ringen åt den. Du. Men du, ska du ta den framåt istället? Det här blir dumt. Va? Det här. Vad snackar de? Varför kan inte jag sätta ut den? Du var tvungen att ha något under. Va? Ja. Det är dumt. Nej. Jo. String då. Nej, jag kan inte sätta någonting där under. På den. Ja, men om du sätter ett vanligt block under den först. Men vad är det du inte förstår? Det jag kan inte sätta någonting.
Det går inte. Ja. Det är fucking weird det där alltså. Ja, det är det. Ska vi hitta på mer då? Och vänta, black terracotta. Terracotta. Grey terracotta. Kolla nu, kolla nu, kolla, kolla det här nu. Har vi tiden? Ja, vi har tiden. Bra. Kolla, jag gör ju spår, Whippet. Kolla, jag gör ju spår. Oj. Det är jättes... Vilken grej. Ja. Jag vibrerar här i trösarna. Det blir så underbart. Ja. Så. Har du varit ute och sladdat lite? Ja. Ena däcket här. det är inget däck. Nej, jag vet. Ja, ena bandet. Whatever. Det är musikaliskt, tycker jag. Jag vet inget om band. Får man en liten lucky här. My lucky, lucky. Oh, I'm lucky. Du borde nästan ta på en sån här så att det... Vad heter det? En effekt. Cloud, typ. Vad är det där framme? Det, man tittar ut där, ser du. Kan du inte bara sätta på, kan du inte bara sätta lite en riktig hertz istället? Jag hittar på det. Ja. Vad kan det vara? Portal, cloud, cloud. Jag har en trappdör. Jag får inte dra in dig nu då. En sån här, eller? Ja, varför inte jag? Det här är ju väldigt märkligt. Så, är det en lucka jag tittar ut? Tittar in och tittar fram, lilla mamma. Jag får inte sätta en trap här. Nej, de har gjort något. För vad fan är det som händer med det här spelet? Hallå, team! Hypixel! Vad men, gör vet, ni? Men vet du vad, Whippet? Nej. Det här var en snygg tank. Ja, det vet jag väl. I know this because I made it with you. Det här var söt tank. Nej, det här var riktigt illa. Vad är här i jättekonstig kanon. Den fick en okej av mig. Jag är snäll. Fick den verkligen okej? Ja. Det ser ut som en ödla för fanken. Ja, här har vi en ubåtstank. Nej, det här är en pumpatank. Pumpatanken. Den fick en okej också. Ja, du är väldigt snäll idag. Ja, idag så. Oj, här är en dusk. Tank Wars! En tank. Den får OK. Den får... Okej. Good på den. Oj. Ja. Jag gillar fan, att de du är så konstig med dina bedömningar. Ja, jag vet. Det här, det... Ser jag att det är tanks? Ja. Men om jag ser att det är tanks så får det okej faktiskt. Ja, men ser du att det här är tanks? Ooh. Ooh. Nu snackar vi. Nu snackar vi. De är väldigt lika våran. Ja, ja, det här var ganska, de här var ganska bra faktiskt. Vi skulle använt Wool istället till banden, tror jag. Ja, det här såg ju... Det här ser man att det är en tank. Ja, det är okej. Jag får den okej. Hur mycket poopar du nu? Vad sa du? Oj, vilken söt liten sak. Nej, jag poopade inte. Jag tryckte okej, så här. Okej. Okay. Kolla, de har också gjort spår, Whippet. Jajamän. Mm-hmm. Det spårar ur. Den här tanken har kraschat på magen. Det är väldigt platt. Den här är inte klar. Så då poopar jag den. Den här får poop. Den är ambitiös. Man kan ju tro att det är jag som har lett det här bygget. Ja, lite väl stor kanske. Ja, den här får okej. Ja. Mjau. Mjau. Det här var lite annorlunda. Mm. Vad har han i ryggen här? Det vet inte jag. Det vet inte du. Nej. Det vet faktiskt inte jag heller. Den får väl en okej här också. Ah, smart att använda stegar sådär också. Mm. Ja, den här får väl okej också, antar jag. Ja, det får... Även om det är en hustank. Det är en hustank. Septitank. Ja, faktiskt. Åh! Oh! Den här får en... Epic miljarder legendaries. Epic. Jag tror inte vi tar det faktiskt. Oh yeah. Nej. Vad kom vi då? Va? Vi kom trea. Ah, ja, det blev en tredje plats alltså. Ja. Så kan det blev en tredje plats. Ja, ja, det... jag ratade den här som en femma den här teman. Ja, tank var roligt att göra faktiskt. Ja, det är faktiskt tanken som räknas. Var vi redan in i en ny? Gud vad snabbt. Ja, det kommer du ihåg när vi var unga och var tvungna att vänta jättelänge? Ja, vi väntade, men det var för att det var skolan. Nu är det sommar då. Ja, Magician, Magic, Builder, Böteg, Pipe. Ja, det här var tråkiga. Det här var väldigt tråkiga. Jag tar Byggare Bob, tror jag. Alla tar Böteg. 61%. En miljard tårtor. 66%. Åh,
A birthday cake, birthday cake. Gör du, börjar du tårtan och så börjar med ett paket. Ska vi inte ge ett bord så sitter den och äter på tårtan. Ja, du och din ambitiösa skitgrejer igen. Visst, absolut. Du är så arg. Nej, det är jag inte. Jag är glad idag. Jag är glad idag. Idag är jag glad idag. Idag är jag glad idag. Men han ska få paket idag. Vart är dina bord nu då? Där är dina bord. Inte så stort bord nu, Gud hjälper mig. Det är, han får sitta här. Det är ett avlångt bord. Ja. 3, 4, 5, 6. Jag gör en ram här. Du har gjort fel, men okej. Så. Det går bra. Det är ett skevt bord. Du är skev. Så. You are skev. Chevrolet. Vänta då, vi ska ta en färg på den här då. Lite mörkare eller ljusare? Eller spruse? Spruset. Ta spruset. Det är någon här inne och kollar på oss. Det är aset. Vart då? Uppe i löften. Mother trucker, get the fuck out of here, man. Du är en... Vänta, det kanske är en moderator. Jag vet inte. En moderat. Oj, don't try to leave your plot, sorry. Ja. I don't know. Moderatorn kan det kanske är en moderator. Ja. Det är mögligt. Han bara bygger köp saker. Han kanske bara, de här två youtuberna här inne, de är här inne och bygger könsord. Ja. Bord. Vi bara, nej, det är könsbord. Men bord på tibetanska betyder faktiskt. Ska vi se, en tårta sa vi. Terracotta ja. Eller? Du sa att du skulle bygga gubbe också. Ja, men vi fokar tårtan nu. Vi kan inte få fram kassa. Du får bygga tårtan, jag bygger paket här. Okej, 1, 2, 3, 4. Jag bygger ett paket här. Jag bygger ett paket här på bordet bredvid. Det gör jag. Eller ja, på... Ett fint paket jag gör. Det är så fint paket. Jajamän, det... Shut up! Shut up, man! Hur har jag tänkt här nu då? Det har du inte. Jag tror inte att du har tänkt här faktiskt. Jo då, det så. Det är grädde på min tårta. Jajamän, på din tårta är det grädde. Oj. Är det inte min tårta också då? Typ, rimligtvis. Ja, men är det du som fyller år? Ja. Okay. Jag fyller år idag. Grattis, Whippy! Yay! Grattis på 36-årsdagen! Stort och grattis! Det var inte så länge sedan du fyllde 36. Does everybody have a floating person above them? Yes! Det är säkert de moderata grejer då. Ja, men vänta nu, har du den rätt ovanför ditt huvud? Ja, det har jag. Ja, det har jag med. Så då är det någonting med min karaktär. Alltså att man... Fattar du att det är någonting med... Jag förstår. Du fattar. Och vilken ful färg du har på tårtan. Vadå då? Det är grädde och sen så är det jordgubbe. Ja, fast grädde, det ser ut som människohud för fan. Det är kanske en människotårta. Jag skulle nog säga... den här typen av... Grädde, Tobias honest. Ja, men grädda upp den då. Ja, jag ska grädda upp den. Det här ser ut som en The Human Centipede tårta. Ja, du är lite elak. It's true though. The Human Centipede tårta dessutom. The number of crankness in my head right now. Ärligt talat så har inte jag sett den filmen för den är så fucking scary. Jag har hört att den är vidrig. Ja, jag har hört att den är vidrig så jag bara nope. No. I was like, no, boy. Kolla vad det brinner. No. Du, kan du byta gräset här? Det måste vara någon sorts stenplattor eller någonting, tycker jag. Okej, vad vill du ha för stenplattor då? Ja, men... Stoneplats. Stoneplats. Okej. Okay. Ja, men bara så att det blir... Stoneplats coming up. Can't use this block on the server. Vad är det ni håller på med? Ta något annat bara så att det ser ut som att vi är inomhus i alla fall. Just nu ser det ut som att vi har ett bord utomhus, det känns konstigt. Jaså? Har du aldrig ätit utomhus förut? Pigge? Nej, det har du inte. Pam, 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 pam.
Gud vad du tjötar om det. Vi fattar att ni har personer över huvudet nu. Det räcker nu. Det räcker nu, gott folk. Vi fattar det. Vi fattar, vi inte dumma, vet du. Vi är inte dumma. Nu ryker det här, ser du. En, två, tre. Hur menar du? Jag satt eld på grejen. Det där är otrevligt att sätta eld på sakerna. Det här kommer inte vi vinna. Nej, men det är okej. Vi kom trea idag. Ja. Det är alltid något. Det är alltid något, gott folk. Tredje plats är alltid bättre än en femte plats. FYI. Jordgubbssoppa på tårtan. Jordgubbstårtan. Njom. Kommer du ihåg vilken ful Minecraft-tårta du gjorde åt mig en gång? Ja. Ja. Eller gjorde jag verkligen en tårta? Nej, jag vet inte. Jag tror inte det blev det, va? Nej, det blev en bakelse som jag hade köpt färdigt. Ja. Det var riktigt jävla illa. Jag gjorde ett superseriöst projekt en gång i tiden när jag tyckte om dig som människa. Och sen gick du och köpte en bakelse. Det var dåligt. Det var ett huvudkoncept, var det? Ja, det var dåligt, var det. Det finns så mycket block man inte får använda. Vi kan komma överens om att det var dåligt. Ja, det var det. Vad tycker du om mina paket? Jättefina paket. Ja, visst. Bajs. Det är... Mugget. Det är... Vart är människan du skulle göra då? Du sa att du skulle göra en människa också. Du, det är 44 sekunder kvar. Ja. Ja, det blir ingen människa. Nej. Nej. Bara en sån sak. Lite blåbär också på tårtan. Da-da-da-da-da. Oh, vilket fint litet paket jag gör. Vilket fint litet paket jag gör. Ett fint paket. Med vita snören. Kolla, nu blir det paket överallt här. Vad är det blå? Vad fan, figgen. Vad? Blåbär, really? Vadå? Det är lite kontraster. Amerikaner gillar sånt, vet du. Ja, men det är inte säkert att du spelar med amerikaner, fattar du? Nej, det är sant. Kanske spelar med europeer. Ja, det är sant. Europeans. Djurper. Djur och per. Och tuper. Jaha, är det här en födelsedagsfest tycker du? Jag hade en tårtbit och en tårta. Det är ju tårta. Ja, den får den okej då. Men jag tänker lite så. Ja, här är ett bord. Jajamän. Ja, det var också en tårta. Du tyckte min tårta var ful. Den här var en ful tårta. Ja, det här får okej ändå. Fan, man kan använda eld. Det tänkte inte jag på. Nej, det här med bord och sådär. Det verkar ju väldigt... Alla kör bord och tårta. Ja. Det här var rolig, den här tårtan. Den får gudda mig. Okej, den fick den okej för mig. Här är en chokladtårta. Nej, den här är en diamanttårta. Den får på mig. Okej, okay, oj. Är det okej? Okay? Jag ser att det är en tårta i alla fall. Ja, men vad är det? Det här... Varför använder du inte eld på din ljus? Därför jag tänkte inte på det. Nu popar jag den här bara för det. Varför det? Det är ju jättefint. Hur fan kunde du ge diamanttårtan? Jag tryckte fel, hallå? Det här får okej. Okay. Det här får happy... Good. Den får okej. Okay. Happy birthday! Kommer du ihåg den låten? Ja, vilken av dem? Den... Åh, det är Pokémon! Den här får en legendary. Berätta nu, vilken happy birthday-låt? Det finns en happy miljard. Happy birthday. Med vem? Med han, rapparen. Aha. Det här får en... Åh, det är ju så när man blåser i! Eller? Nej. Ja, jag vet inte. Det får den okej. Det här får poop. Det här är poop. Åh, jag önskar att jag kunde ulta superpoopa utan att det gav några konsekvenser. Stäng dörren efter det bara. Nej, det här gillar inte. Det här är lat. Det här är så lat. Men det var fina stolar dock. Ja, det var det. Det var väldigt fina stolar. Den får du okej för stolen. Så. Fan. Oj, det här var den tröttaste tårtan jag sett i hela mitt liv. Det är inte. Det var det. Kolla, det är det. Ljuset har smält lite grann och det rinner grejer. De har M&M's på hela tårtan. Ja. Mm. Och du tycker den här inte är tröttare än min, eller? Den här tror jag var finare, tyckte jag, än din. De har också blåbär på sin tårta. Ja, du ser! Ja, fast de har riktiga blåbär och jordgubbar. Du hade nog platta jävla. Ja, men jag har dekorationsblåbär. Kolla, nu vann vi inte. Vi kom sjua, Whippet. Oh my fucking god! Hur kunde vi komma sjua? Ja, det är din tårta. Jag skyller på din tårta. Okej, okay, skyll på min tårta. Vad skyller ni på, gott folk? Wow. Ingen tårta, jo. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera och kika in morgondagens avsnitt. Så ses vi där. Jajamän. Hej då. Hej.